Vasalopps-TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Prim, Idrefjäll. Da vil vi bare få takke alle deltakere fra Sverige og Norge på årets Vasalopp. Ja. Dere går for oss, og det vi så glad for. Ja, men så fort man ser noen som åker på sånne her rullskider, så kjenner man seg, vad skönt at du gjør det her. For meg. For meg. Fordi vi orker ikke. Nei. Sånn at dette setter vi stor pris på. Vi heier på dere. Jeg på Norge, Niklas på Sverige. Sånn får det bli. Og vi, som en liten hilsen på veien, så har Niklas sagt at han vil fortelle et skjemt, et veldig rolig skjemt, et veldig morsom vits, som du skal ta nå. Vær så god. Ja, takk. Hva skulle hende om Jørgen Brink gifte seg med Marit Bjørgen? Jeg vet ikke. Han skulle heta Jørgen Bjørgen. Lykke til! Ja, heja Sverige, heja Norge och heja alla andra 49 nationer som deltar i årets vintervecka. Så här såg det ut i Oxberg i morse när starten gick för Kortvasan. Totalt startade 6455 åkare. Start nummer 45 heter. Jag heter Inger Eriksson, kommer från Ica. Så det är därför jag har så lågt startnummer. 10 minuter kvar till start, tankar inför loppet? Ja, det känns jättebra. Jag är här det första gången, så att jag är här för att se och lära. Och sen nästa år, då blir det lite fortare. Hur verkar det så här långt? Ja, så det blir som det blir. Är du nervös? Ja, lite. Jag fick en reservplats i måndags, så inte helt så här kanske. I form som jag hade hoppats det skulle vara idag. Har du åkt förut? Nej, jag åkte upp ett spår 10 år sedan, så det hoppas jag åka på. Start nummer 2454 heter? Claes Johansson. Kommer från? Falköping. Varför ställer du upp idag? Ja, jag sa för 3 år sedan när mitt ena barnbarn åkte sitt första Kortvasan. Då sa jag till mitt barnbarn som står framför mig, när du är 12 år så jag och du åka ihop, då är jag pensionär och då ska vi åka ihop. Så. Vad roligt. Ja, så blev det roligt här. Hur har morgonen varit? Ja, bra. Helt okej. Okay. Vi har frukost som vanligt och lite stökigt är det. Vi bor i lägenhet och 8 personer, men det går jättebra. Det är inga problem. Kan du sätta ord på den här känslan att stå nu i startlinjen? Jätteroligt. Favoritordet här. Och här står en dam utan skidor. Ja, min man vandrar om. Din man? Ja, han står där. Han är coach. Du har en egen coach? Ja, jag har egen coach. Hur har det varit de här första kilometrarna? Ja, perfekt lead. Men? Jag är lite bakkart. Så jag är lite svag i armarna. Så att ja, jag måste ha lite fäste. Och nu står du här med lite blåbärshopp och bulle. Ja, jag måste ladda lite. Jag har varit lite svag här 2 kilometer bort. Är det en bra dag annars då i största allmänhet? Ja, perfekt. Perfekt. Vad betyder det här loppet och Vasaloppsveckan för dig? Ja, det är en fest. Hej, här har vi en dam som heter? Marie Åberg Persson. Åker med? Evelina Persson, dotter. Hur, för Svenska kyrkan. Ja. Hur har det varit? Ja, det har varit bra. Jättebra, men isigt, men det går fort. Så att, ja, det är bara att pinna på. Fäste? Ja. Ja, då, hyfsat. Hur tänker ni inför fortsättningen nu då? Ni är... Det är bara att köra. Lycka till. Det går snabbt. De här intervjuerna var från kontrollen i Hökberg. Och i målet i Mora efter 30 kilometer kunde vi ta emot både nöjda och trötta åkare. Vissa hjältar och hjältinnor hade lite mer att fira än andra. Grattis! Tack så hemskt mycket! Vilken målgång! Ja, eller hur? Vilket supportgäng jag har! Hur känns det här? Ja, det känns jättebra.
Jag är helt slut. 50 år och så målgång på Kortvasan. Ja, vad fick jag för tid? Ja, det vet jag inte. Nej, det har gått jättebra, det var jätteroligt. En upplevelse? Ja, det är jättemysigt. Jag är helt... Hur har stämningen varit? Jättetrevlig. Lite varierat spår då, men det har gått bra. Jag är ganska nöjd ut. Ja, jag är jättenöjd. Tack. Hej Marika, vad har hänt dig idag? Ja, min pojkvän friade till mig precis innan starten. Ja, jag kommer. Ja, jag började gråta precis innan jag skulle åka. Blir hon intervjuad här? Start nummer 1904. Nu blir det romantik. Titta här nere nu. Hallå där! Hej! 30... Du, hur gick det här då? Gick bra. Jag åkte med min son Ivar som kommer här. 15 år. Det är första gången han åker så här långt. Ivar, få höra. Hur var det? Vad jobbigt. 3 mil! Ja, det gick bra. Han har legat dragit hela tiden. Det är svårt för en pappa att hänga med, vet du. Men det har varit väldigt bra. Har det varit en bra stämning? Mycket, mycket. Mycket folk i spåret faktiskt. För det var... Kortvasan, det var roligt. Att åka så här med pappa då, Ivar, hur var det? Ja, det är bra tycker jag. Honom att köra med. Han åkte sakta, eller? Ja, jag körde från honom några gånger, men behövde vänta in honom. Ja, vilka härliga bilder från dagen, eller hur Johan? Ja, verkligen. Nu känns det ju riktigt skönt att veckan absolut är igång. Och ja, de har ju faktiskt fått en fin dag där ute som det verkar. Och med mycket leenden och även lite kämpa naturligtvis, men ser fint ut faktiskt. En riktig familjefest kan man säga. Och imorgon blickar vi fram mot Tjejvasan och hela 10 000 tjejer är anmälda. Hur ser du på morgondagens förutsättningar? Ja, det, först och främst så blir det ju lite annan typ av tävling imorgon när det kommer en elit också. Det är ju en tv-sändning och stora delar, eller i alla fall en del av världseliten, kommer även upp och besöker oss här då. Så det är ju fantastiskt kul och då blir det lite mer race i den delen. Men sen är det naturligtvis en stor motionsfest även imorgon och många som ska uppnå sina mål där och kampas. Så det, ja, förutsättningarna ser ju faktiskt ganska goda ut. Vädret ser ut att bli... ytterligare lite bättre imorgon. Lite minusgrader i natt som hänger i faktiskt en bit in på dagen. Så många kommer förhoppningsvis kunna åka med minusgrader. Mm. Och då är den stora frågan, hur ska man valla imorgon? Vi ska över till Micke på Swix. Ja, då ska vi ge lite vallatips från Swix inför Tjejvasan imorgon. Idag har vi snö ute, men det ser ut att bli väldigt mycket bättre väder till imorgon, vilket är bra för alla tjejer som ska åka. Det är ju klisterföre som gäller imorgon. Vi har ett lite hårdare klister imorgon än vi hade idag. Och vi tror på KX35 som ska ge fäste hela vägen in till mål. Skulle det bli lite blötare så kan det gå över mot ett universalklister som heter K22. Och samma som vi har gjort de senaste dagarna så börjar vi med att lägga rugga med ett sandpapper och sen lägga grunden KB20. KB20 tunt, sprayar ut väldigt enkelt och smidigt att hålla på med. Och sen på med ett lager klister på det. På glidsidan så är det ju rött paraffin, antingen LF8 eller HF8BV. Det som är ett med HF8BV är det mer racingalternativet och LF8 för motionären. Skulle man vilja ha ännu mer tävlingsalternativ så är det ju rillen, det kan ju suga lite där blöta förarna. Så då har vi rekommenderat att vi kör med en rak etta på hela skidan. Eller på glidzonerna först och främst. Vi blickar fram mot Tjejvasan. Vad ska vi tro om förutsättningarna? De kommer nog att bli bättre än idag. Om det stämmer prognoserna skulle det klarna upp lite, sluta snöa och bli lite kallt. Vad betyder det här för spåren? De kommer att bli mycket fastare än idag, fast det har varit rätt så bra spår idag. Är du nöjd? Är det någonting som oroar inför Tjejvasan här?
Inte med prognoserna vi har. Som vi har sett idag, idag var en prövodag kan man nästan säga, med det varma vädret och snöfallet, och det har funkat rätt så bra. Så du känner dig ganska nöjd i nuläget? Jag känner mig ganska nöjd, ja. Vi fortsätter med Jonas och en trafikrapport. Välkommen till trafiken. Nu väntar Tjejvasan med 10 000 anmälda tjejer, vilket kommer ge intensiv trafik på sträckan Älvdalen-Mora. Och vi väljer därför till fjällturisterna att välja alternativa vägar. Sträckan Eversberg-Oxberg kommer att vara enkelriktad en stor del av dagen. Och för er som deltar i loppet gäller att vara ute i mycket god tid för starten och sen följa trafikskyltar och anvisningar från trafikvakter för att ha lättaste vägen till Mora. I Mora är bussparkeringen flyttad och mer information om det finns på hemsidan vasaloppet.se. Och i övrigt, ha en bra dag och ta hand om varandra. En av världens bästa skidåkare är Charlotte Kalla. Även hon gillar Vasaloppet. Hej, Charlotte Kalla här. Vad kul att du ska anta utmaningen att åka skidor till Mora. Jag skulle vilja ge dig ett par tips, och det är att disponera krafterna rätt. Gå inte ut för hårt i början. Och sen är det väldigt viktigt att fylla på med energi, och det i rätt tid. Börja gärna direkt. Nu hoppas jag att du kommer få en riktigt fin dag och härliga skidtimmar i spåren. Lycka till! Tack Charlotte! Det var allt från Vasalopps TV idag. Nu ser vi fram emot Tjejvasan. Vasalopps TV presenteras av Volkswagen, Stadium, Prime, Idre Fjäll.